Genom att skrämmas på det här sättet så kan man ta ifrån oss våra rättigheter och den frihet vi tills nyligen har tagit för given. Det var inte länge sedan SVT och andra varnade för att det kan börja en liten istid redan om åtta år. Tänk om den blir lika hemsk som den förra lilla istiden. Hur, hur vetenskapen i vår tid har, har förlorat väldigt mycket av sin trovärdighet. Hej alla dissidenter och vanligt folk! Jag heter Per Ström och är oberoende dissident Här publicerar jag mina videokrönikor och informationsfilmer om politisk korrekthet och det politiska vansinnet Prenumerera gärna! Och ifall du har lust att stödja kanalen ekonomiskt är det mycket uppskattat Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer det är ju mycket prat om global uppvärmning och politiker över hela världen håller på att montera ner vårt samhälle för något som kallas klimatomställningen Vi ska bli fattiga och återgå till ett kämpigt och primitivt liv Vad de glömmer, eller inte låtsas om, är att klimatet alltid har varierat Visste du att det har simmat krokodiler på nordpolen? Så här skriver den ansedda vetenskapliga tidskriften New Scientist citat. Under denna tid, när dinosaurier strövade omkring i de nästan subtropiska skogarna i ett isfritt Antarktis var förhållandena på andra sidan planeten ännu mer anmärkningsvärda Ishavet, alltså kring nordpolen, min kommentar var en gigantisk sötvattensjö full med krokodilliknande reptiler” Slutcitat Och så här skriver Australian Academy of Science, jag citerar Jordens klimat har förändrats dramatiskt många gånger sedan planeten bildades för 4,5 miljarder år sedan Dessa förändringar har utlösts av förändringar i konfigurationen av kontinenter och hav Förändringar i solens intensitet Förändringar i jordens omloppsbana och Vulkanutbrott Slutcitat Jag träffade Jonas W.E. Andersson som är Art Director, skribent och en aktiv samhällsdebattör Vad säger du om det här Jonas? Ja Jag är först och främst uh vill jag nog säga, väldigt skeptisk och kritisk till det här som kallas den här nya klimatrörelsen. Som jag brukar kalla för klimatfanatikerna. Jag tycker nog att det är ett friskhetstecken att vara försiktig och kritisk till de här domedagsscenarierna som målas upp. Och tänker man på det, om, om vi förstår hur det ser ut idag, alltså, hur det narrativet ser ut idag, med en undergångsstämning, att jorden brinner upp om tio år och så vidare, som vi hör dagligen nästan, det är bara att slå på nyheterna. Så. Lava, det blir lava på gatorna i Indien och man kan steka ägg på, i, i Spanien och så vidare. Det är nertystat nu, men för bara sju år sedan, 2015, Varnade SVT och andra medier för att vi är på väg mot en liten istid En liten istid som ska börja år 2030, alltså om åtta år från nu Så här skrev Sveriges Television i sin artikel om detta, och jag citerar Tycker du att vintrarna är kalla? Vänta bara Jorden kan vara på väg mot en ny mini-istid om bara 15 år Det uppger brittiska forskare Forskarna som arbetar på ”The Met Office” Storbritanniens motsvarighet till SMHI har genom en ny och mer exakt analysmodell klarat av att förutsäga solens cykler bättre än vad de tidigare kunnat göra Det skriver tidningen The Independent Tack vare denna nya modell kan forskarna se att solen beter sig på ett mer oregelbundet sätt än vad man tidigare har anat Det är flytande vätska som rör sig djupt inne i solen som ligger bakom variationerna i aktiviteten De här forskarna har bland annat mätt två olika magnetiska vågor i solens innanmäte Genom att kombinera båda vågorna och jämföra med verkliga data för den nuvarande solcykeln har vi kommit fram till att våra förutsägelser har en noggrannhet på 97 säger Valentina Sharkova, professor vid National Astronomy Meeting i Lydondo, Storbritannien. Slut Och ställer det i perspektiv till det du berättar om. Just hur Bara för 10-15 år sedan så kunde man prata kanske mer vetenskapligt om hur, hur klimatet har sett ut historiskt och hur, hur, ja, att vi kan gå mot en mindre istid igen. Det var sju år sedan. Ja, det är bara sju år sedan där, Som SVT tog upp det, ja precis. Och går man tillbaka ännu längre så var det ju väl ännu friare så att säga, hur man diskuterade de här sakerna. Ja, men då förstår man ju också att det, det här det är något som inte är friskt i det här. Det, jag, jag tror att man måste förstå att det finns andra motiv bakom. Att man skrämmer upp människor på det här sättet. Sen tror jag att det alltid är klokt och, och, och bra att man funderar på vilka är det som driver fram den här agendan och, och, och vilka andra frågor är det de driver fram. Så tittar man på just, ska man säga, grupperingen till exempel bakom Greta Thunberg eller de gröna i Europa och de andra klimatfanatikerna som sen går in i det vi kallar globalismen och algor och alla de här. För, och vilka är, vad är det för andra frågor de driver? Så blir man ju ännu mer skeptisk och undrar, borde undra, det tycker jag alla borde ställa sig frågan, är, är det här verkligen på riktigt eller finns det en underliggande agenda? Och det tror jag att det gör. Och det handlar om, kortfattat, att faktiskt beröva oss i västvärlden vår frihet. Det är jag alldeles övertygad om. Genom att skrämmas på det här sättet så kan man ta ifrån oss våra rättigheter och den frihet vi tills nyligen har tagit för given. Och styra oss, helt enkelt. Så jag är inte ett dugg orolig för, för någon klimatkatastrof. Det är inte. Snarare så tror jag nog att det, det kan bli mycket kallare ganska snart. Och nu har vi ingen ved att elda med heller. Och vi kan inte elda våra, eller sätta på våra element heller. Så det är ingen rolig framtid, tänker jag. Om den här lilla istiden kommer så blir det inte den första. Uppslagsverket Britannica berättar om den förra lilla istiden, som var fruktansvärd Jag citerar Little Ice Age, LIA, klimatintervall som inträffade från tidigt 1300-tal till mitten av 1800-talet Den lilla istiden är mest känd för sina effekter i Europa och den nordatlantiska regionen Alpina glaciärer växte långt utanför sina tidigare och nuvarande gränser och utplånade bondgårdar, kyrkor och byar i Schweiz, Frankrike och på andra håll Kalla vintrar och svala blöta somrar ledde till missväxt och hungersnöd över stora delar av norra och centrala Europa Dessutom minskade torskfisket i Nordatlanten när havstemperaturen sjönk på 1600-talet Slutcitat Hårda bud alltså Tidskriften The New Yorker skriver också om den förra lilla istiden och jag citerar Fåglar frös till is och föll ner från himlen Män och kvinnor dog av nedkylning Kungen av Frankrikes skägg frös fast medan han sov Slutcitat har en agenda och på så sätt kan man införa ett annat system. Man kan, och det kan vara socialism, det kan vara... Ja, I alla fall så handlar det om att ta bort människor demokratiska friheter. Och det kan bli en totalitarism, eller globalism, eller socialism, eller vad det nu kan vara. Men det finns en agenda där bakom till varför vi skräms upp av de här sakerna. Tror du att de flesta människor där ute har insett att det är så? Nej, det är samma sak där. Det, det, det tror jag absolut inte. Här i Sverige så, så är det ju tyvärr så att de flesta människor fortfarande litar och tror på medierna. Man sätter på SVT, Aktuellt, Rapport eller de här Vetenskapskanalen eller vad det nu kan vara. Man läser DN och så vidare. Alla de här har ju sina agendor. Och det knyter ju an till lite grann också det här med hur vetenskapen i vår tid har, har förlorat väldigt mycket av sin trovärdighet, tyvärr. Eh, vad betyder det att en forskare har sagt, eller en forskargrupp har kommit fram till? Tyvärr så är det så idag att det, det betyder väldigt lite. Vi vet att de är många gånger köpta. det finns... Eh, grupperingar som har ett syfte med att få fram just den här forskargruppen då, som säger det Och Det här gör ju att vetenskapen i sig hamnar i en, en, en väldigt besynnerlig situation där vi tvivlar ibland på ja, egentligen det mesta. Ehm, och hur, vad ska vi göra åt det? Ja, jo, men återigen, var kritisk. Det är det jag tänker, att man är skeptisk, man är försiktig med att lita på de här bombastiska domedagsprofetiorna och så vidare och titta sig omkring istället Människors vardag påverkades på många sätt Floden Themsen som flyter genom London frös till is och man arrangerade marknadsplatser på den, så kallade Frostfairs Som störst var det en tre engelska miles lång marknadsplats på Themsens is komplett med gycklare och matställen Det finns forskare som tror att den förra lilla istiden fick så stor påverkan på människors levnadsförhållanden att den triggade igång många avgörande politiska, sociala och ekonomiska förändringar i samhället Kylan skapade missväxt och därmed hungersnöd Och som lök på laxen blev det på många håll stopp för kommunikation och handel eftersom floder och kustnära delar av haven täcktes av is. På den tiden var ju vattenvägarna mycket viktigare än landvägarna. Alarmisterna brukar ju säga ”trust the science”. Och se här vad många vetenskapsmän och vetenskapskvinnor som ställer upp bakom den här teorin om jordens undergång på grund av global warming. Trust the science, När jag hör det, så tänker jag på Galileo Galilei. Den italienska vetenskapsmannen Galileo Galilei dömdes till livstidshusarrest för fake news när han sa att det är solen som står i centrum, inte jorden som vetenskapens hela konsensus gick ut på då. Trust the Science ledde alltså vansinnigt fel den gången. Ja, exakt. Just det där ”trust the science” är faktiskt bland det, det dummaste jag har hört, <laughs> många med mig. Det är ju faktiskt just det man inte ska göra. Alltså, det, det, I vetenskapens själva natur ligger ju att man inte ska, man ska ifrågasätta. Man ska inte blint lita på utan man ska gå vidare och uh, experimentera och ifrågasätta och så vidare. Så att det, det är också en sån där idiotfras som används av fanatiker för att befästa sina ideologiska teorier eller sina agendor, som det kanske oftare är. En av de forskare som har kommit in på det här är den tyska historikern Philipp Blom nu verksam i Wien. Han har skrivit boken Nature's Mutiny – How the Little Age... Rättelse Little Ice Age of the long 17th century, transformed the West and shaped the Present Blom skriver i den att det finns ett komplext samband mellan de dramatiska sociala, ekonomiska och intellektuella omvälvningar som den tidens klimatförändring, alltså nedkylning, orsakade och avgörande förändringar Framväxten av fria marknader ett omfattande upptäcktsresande till fjärran världsdelar kom igång och framsteg för intellektuell frihet som utgjorde början på den epok vi kallar upplysningen Den tidens klimatfråga verkar alltså ha varit minst lika mycket politiskt sprängstoff som klimatet är idag jag vill möjligen, lite positiv vinkel där, det är ju att faktiskt det australiensiska barriärrevet har ju växt till sig väldigt kraftigt här nu de senaste åren. Och det har man ju hört väldigt mycket i medierna om att det stora barriärrevet dör, haven blir varmare och så vidare. Och det är en del av det här narrativet. Nu har ju nu har det visat sig väldigt tydligt att det återhämtar sig mycket snabbare än vad man trodde. Och det här är fantastiskt positiva nyheter ju. Kunde man tro. Men icke. Det här är ju ingenting som man hör särskilt mycket om. Och det är ju ingenting som de här så att säga, klimatfanatikerna vill komma ut med. De vill inte att den här nyheten ska, ska Höras, särskilt mycket, för det, det går ju helt emot den här tanken på att vi, vi, vi ska, alla ska gå under och, och allting blir värre och sämre och vi, nu, nu måste vi ta ifrån er eran frihet för annars så, så går planeten under och sådär Så läser man bara mellan raderna och försöker navigera sig fram till de, det som faktiskt händer i världen så, så det finns andra saker vi, vi kan vara rädda för i den här världen, I, inte klimatet Tack Jonas! Tack så mycket Per! Och där gott folk slutar vi för idag Skriv gärna upp dig på mitt nyhetsbrev, det finns en länk i beskrivningen här nedan Och om du har lust att stödja kanalen ekonomiskt så går det till kampen För kampen går vidare! Nu fan räcker det!